Why is it toxic, man? I don't know. Nu kan jag inte förlora en runda här, så. One more mid. Jag droppar. Nej, jag är fucked. Åh! Jesus Christ, nice. Oh my god! Vad är det som händer? Jag ger. Då har vi P-squeaky. Maskin, jag säger. Åh, jag sitter hoppet! Backa. Nej, jag måste få acen! Jag måste få acen! Aaaaaah!